Ja, god morgon och välkomna till DIBs webbinar om hur man kan utnyttja lagrat kortnummer för att göra bättre affärer inom e-handel. Jag heter Patrik Müller och jag har också med mig en kollega här idag. Jag heter Henrik Hansen. Hej Patrik. Hur mår du idag? Jag mår jättebra. Det blir lite extra vinter här, men vi som gillar att åka skidor har då 2 veckor till kanske på längdskidorna, så att inget fel på vädret. Henrik och jag sitter i ett av våra mindre konferensrum på DIBs kontor på Kungsbroplan i Stockholm. Vi har ett fönster där vi kan se att det snöar och i övrigt så är vi väl taggade för det här webbinariet. Vi har 140 anmälda och det är väl bland annat e-handelseliten inklusive några av våra kollegor och konkurrenter, och vi hälsar er ett särskilt välkommen till dem. Så där, då tror jag att vi ska ta och dra igång. Först bara några små ord om vad DIBs, vart vi befinner oss, så att ni har oss på kartan ordentligt. Ja, vi har ungefär 15 000 kunder och de gör affärer över hela världen, men de befinner sig kanske i ett 20-tal länder med sina kontor, 20-25 länder. Det är alltså där som våra webbutiker befinner sig. Genom våra betalfönster så är det ungefär 13 miljoner konsumenter som kommer i kontakt med betalfönstren. Det är en av anledningarna till att vi ganska nyligen har lanserat ett nytt betalfönster med lite uppdaterad design. Men det är något ämne för ett annat webbinar. Genom vår gateway snurrar det ungefär 100 miljarder SEK årligen. Det är ganska mycket pengar och det här ökar också förstås hela tiden kraftigt. Sen vi började så kommer vi i år att ha kört 1 miljard transaktioner. Den senaste prognosen är i, jag tror det var 5 augusti. Prognosen att vi kommer nå upp till 1 miljard transaktioner. Den där hoppar lite grann fram och tillbaka beroende på hur högt trycket är, men vi lär ju återkomma om det. Jag tror inte ni kommer missa det. Jag ska också nämna att vi vill ju gärna ha in frågor, och det kan ni skriva i det fältet som heter questions eller frågor. Då skriver ni in frågan och vi ser den, och vi kommer försöka hinna med alla frågor i slutet. Vi kommer bryta för några frågor under resans gång, men vi kommer försöka beta av alla frågor som ni ställer. Om det inte blir helt orimligt många. Jag vill även passa på också att säga, Patrik, att tack till alla ni som redan har ställt en fråga eller ni anmälde. Det fanns möjligheten på första sidan att gå in och ställa en fråga, så att de frågorna försöker vi beta av här, som du sa, under resans gång också. Så tack ska ni ha. Vi kommer inte, alltså ni ställer frågorna anonymt också, så att det är bara att fråga på. Så där då, lagrat kortnummer. Ja, vad handlar det om? Varför ska man lägga tid på att sitta på ett webbinar i 40 minuter för att lyssna om lagrat kortnummer? Ja, det finns några skäl till det. Det är mycket enklare att ta betalt när beloppet kan dras automatiskt, och det kan det göra då när man använder sig av funktionen lagrat kortnummer. Konverteringen ökar om kunden kan genomföra köpet enkelt. Checkouten går mycket, mycket snabbare. Och för de som är återkommande kunder så är det här faktiskt en jättefin service. Vi ser ingenting hos konsumenterna att de tycker att det här är en jobbig funktion att behöva lägga in kortnumret, utan tvärtom, de använder det här med glädje. Det finns också möjligheten att använda det här för att göra delbetalning. Inte så använd funktion, men vi tror nog att det kommer komma allt fler som gör det här. Vi har några kunder som gör det. Tittar vi på statistiken ett år tillbaka, eller snarare under 2012 ska jag säga, så såg vi att transaktionerna för som kom in till oss som var just med funktionen lagra kortnummer har ökat något enormt. Vi pratar om 130%. Jag tror att det här kommer fortsätta öka
i princip alla de kunder jag kommer i kontakt med, på alla seminarier, på alla webbinarier, på alla möten, så kommer den här frågan upp och alla är väldigt intresserade. Jag vet inte om du har samma erfarenhet, Henrik? Jo, absolut. Självklart är det intressant att lagerkortnummer i sig är väl inget nytt, eller hur? Den möjligheten har funnits ganska länge, men jag tror att ju fler av oss som har köpt böcker, ju fler av oss som har köpt Razor, har upptäckt det här, att det faktiskt går att implementera på ett enkelt sätt. Vi uppskattar det som konsumenter, så att jag instämmer. Ser samma mönster också. Vi har också ett par exempel här, och då är det just prenumerationslösning. Där kan vi jämföra med till exempel Spotify. Vi är väl säkert många som använder oss av Spotify. Det dras, vad är det, 99 kronor varje månad. Ja, ni ser, jag vet inte ens hur mycket som dras från mitt konto varje månad. Och det betyder ju då att det här kommer bara fortsätta ticka på från mitt konto till dess att jag verkligen tar tag i det, om jag nu inte skulle gilla Spotify, vilket jag gör väldigt mycket. Förenklad checkout, ja, det kan vi jämföra med Apple, om ni har köpt en app någon gång. Det är ju otroligt enkelt att, så att säga, checka ut appen ifrån kassan. Det är till och med så enkelt så att vi inte märker det. Och det finns också en hel del tillämpningar för det här i mobilen. Jag fick en kommentar här bland våra frågor, Henrik, att du får gärna höja upp rösten eller sätta dig närmare micken. Yes, då gör jag det. Då passar jag på ingång. Ole Christian här undrar om det verkligen är så enkelt att man bara kan göra som Apple eller Spotify. Att man alltså kan lägga in lagerkortinfon på sidan under kunden eller under användaren. Är det så enkelt? Ja, det är så enkelt, men inte om man gör det själv kanske, för då innebär det massor med PCI-regler och annat och certifieringar. Däremot om man använder sig av en betalväxel så blir det väldigt enkelt. Jag kommer visa här lite senare exakt hur enkelt det är, så häng med. Häng med, Olle Christian. Vi går vidare med exemplen, och tittar vi då på prenumerationslösningen här, så har vi kunde Middagsfri då, som säljer matkassar. Och så här ser det ut då om man går in och har valt en produkt. Ni ser det till höger, så har jag valt mellanstora matkassen. Och nu är det dags att beställa. Det enda jag behöver göra är välja betalningsmetod och läsa och godkänna villkoren, står det här. Och i det här fallet då så har jag valt Visakort. Och går jag vidare där, så ser det ut så här om jag trycker på informationsknappen. Och just den här kunden, Minnesfri, de har valt att faktiskt dra en krona när kunden registrerar sig. Det är inte nödvändigt, men de vill visa lite samhällsansvar här också och se till att matcha den kronan och donera det här till Naturskyddsföreningen. Men de informerar också om att det dras inga pengar just nu, utan det är först senare, alltså 57 dagar innan jag får min matkasse som pengarna kommer dras. Och sen så lite annan information också. Det här är en viktig punkt, att informera kunden om vad som faktiskt sker. Det enda jag behöver göra nu, det är alltså att fylla i mina kortuppgifter, trycka OK, och så betyder det att jag har registrerat mitt kort och kan köra igång. Och fördelarna med det här med prenumerationsvinkeln på lagrat kortnummer, det är ju det här att det blir mycket enklare att ta betalt efter gång ett, när beloppen kan dras automatiskt. Det man kan nämna här är ju att det är rätt bra att ha funktionalitet för kunden under, jag ska kalla det, mina sidor, för att till exempel lägga in ytterligare kortnummer eller lägga till byta kortnummer när vi börjar närma oss utgångsdatum. Och konverteringen ökar ju förstås eftersom de efterföljande köpen innebär ju faktiskt noll friktion. Jag har valt att få den här matkassen hem och pengarna kommer dras några dagar innan den levereras. Och det här skapar förstås någon slags lojalitet.
Hade vi någon fråga där annars, Henrik, innan vi går in på nästa exempel? Ja, vi kan ta en fråga här. Jag tycker att Annikas fråga är bra här. Vilka data kan vi ta med oss till vår kunddatabas? Alltså till exempel utgångsdatum, korttyp, kortnummer och så vidare. Ja, just själva kortnumret kan man förstås inte få om man inte är PCI-certifierad. Och tro mig, det vill ni inte bli. Det betyder att i princip all annan data som du nämnde här kan vi skicka med. Till exempel utgångsdatum är viktig information att ha ifall man vill bearbeta kunden. Skicka ut ett mejl och tala om att du, nu ser vi att ditt kortnummer håller på att gå ut. Lägg in ett nytt kortnummer så blir det inget stopp i tjänsten exempelvis. Så vi skickar med all data som du behöver. Även ett trukterat kortnummer går att få. Vilket då betyder att om man inte vill låta kunden sätta olika namn på sina kort. Så kan man visa stora delar av kortet. Det kommer vi faktiskt kunna se här när vi går in på nästa exempel. När vi tittar på hur man förenklar checkouten. Till jul här var jag inne på CDON och tittade på lite böcker. Här har vi en bok som heter Retoriska om kommunikation i allmänhet och retorik i synnerhet. Och den la jag i varukorgen. Och det här som ni ser här först då, det är ju första delen av varukorgen. Och längre ner på samma sida, den fick inte plats, längre ner på samma sida kommer då adressuppgifter och lite annat. Och här ser ni då, om jag då trycker i visa loggan så kommer det också upp en ruta där jag kan klicka i spara mitt kreditkort. Och jag tror till och med faktiskt att CDON väljer att ha den ikryssad redan från början så det blir mitt val att kryssa ur den. Och på mitten av sidan här så ser ni texten här som en hjälptext, spara mitt kreditkort. Och även här så precis som i prenumerationscaset så är CDON väldigt noga med att informera kunden. Vid nästa köp kan du sedan välja samma kreditkort för betalning och därmed slippa fylla i kreditkortsuppgifterna igen, skriver CDON. Det som Christian undrar, Patrik, det är att kommer kunderna, alltså inte återförsäljarna, gå med på att lagra kortnumret hos återförsäljare eller hos Tips? Kanske bara ska förtydliga en gång, vart är det man lagrar? Kortnumret kommer ingen annan kommer i kontakt med kortnumret än DIBS, ja förstås konsumenten. Och vi ser att konsumenterna inte har någon rädsla för att just spara mitt kortnummer. Vi konsumenter är ju inte alltid helt logiska och vi som jobbar i branschen har väl funderat på om det här skulle kunna bli ett problem. Men här är det helt klart så att vi ser nyttan och vi är bekväma och därför utnyttjar vi den här funktionen som konsumenter. Jag hör ingen som diskuterar eventuella risker kring det här annat än vi i betalbranschen då, som kanske målar fan på väggen i det här fallet. Så om Susanne då undrar om kunden när som helst kan ta bort uppgifterna, alltså om man inte riktigt känner sig säker i alla fall, om man ångrar sig. Får kunden någon typ av bekräftelse från DIBS eller är det bara företag som kan ta bort uppgifterna? Vem tar bort uppgifterna? Hur görs det? Ja, det är faktiskt kunden, konsumenten själv som kan göra det här. Jag kommer visa det alldeles strax så häng med. När jag går vidare ifrån varukorgen här så kommer jag till betalsidan. Jag slår in mina kortuppgifter och hamnar då på taxsidan. Kan jag också passa på att nämna, ni ser här Desmo, ett företag som håller på med välgörenhet och de tycker jag ni ska kika lite extra på om ni är intresserade av det. Det har CDON gjort. Det här var alltså första köpet. Då kommer vi till andra köpet. Jag kommer in på CDON, jag loggar in och här har jag valt att gå in på mina sidor hos CDON. Och här ser vi då just möjligheten att kunna ta bort kreditkortet. Under rubriken dina sparade kreditkort, man kan alltså ha fler, så radar CDON upp de kort som är sparade. Och vad de radar upp det är alltså de korten som är sparade hos DIBS. De har bara i det här fallet det trunkerade kortnumret som är väldigt väl trunkerat. Det är bara fyra siffror de visar.
och vilken korttyp det är. Och här har jag då som konsument möjligheten att ta bort det här kortet om jag skulle vilja det. Men om jag nu går vidare här och lägger en bok i min varukorg, E-handel efter starten av Mats Ingelborn. Och vi går vidare längst ner på checkout-sidan. Så ser vi då att här är mitt kort som är sparat sedan tidigare i kryssat. Jag kan direkt nu trycka på slutförköp. Det betyder alltså att så fort jag har lagt någonting i varukorgen, gått till varukorgen, kan jag trycka slutförköp. Och köpet är genomfört. Det här är inte mycket till friktion. Och här såg vi precis det som är egentligen den stora fördelen med lagrat kortnummer. Det är friktionslöst. Det blir väldigt snabba order. Det var en bra fråga här också från Lars som undrar när kortet går ut. Vi har ju en del kunder hos oss som har många kunder, kortkunder ut där kortet går ut vid en viss tid. Hur kan man på ett smart och enkelt och effektivt sätt se till att fånga upp de här konsumenterna när viss kortet går ut? Skickar man något mail eller hur gör man smartast? Ja, exempelvis Spotify gör exakt så som du nämner. De skickar ett mail och talar om att ditt kort håller på att gå ut nu. Och vill du fortsätta att använda den här tjänsten så är det läge att lägga in ett kortnummer. Om jag inte kommer ihåg fel så är det två gånger de informerar. Och sen så informerar de också även efteråt förstås. Så man måste ju få kunden att lägga in det nya kortnumret. Här finns det också skäl till varför man kan uppmuntra kunden att lägga in flera kortnummer. Då kan man ju få en överlappning där direkt. Så att kunden måste alltså lägga in ett nytt kortnummer när det gamla går ut. Okay. Kan man säga något, det var en annan bra fråga från en annan Lars här. Kan man säga något om generellt, Patrik, det mönstret som vi ser, hur många eller hur stor andel av kortkunderna är det som är beredda att spara kortnumret hos Tips idag? Vi sa 130% förut. Kan vi säga något ytterligare utöver den här siffran, den uppskattade siffran? Ja, det här varierar ju lite grann beroende på vilken affärsidé man har egentligen. Det finns affärsidéer som helt bygger på att kortet lagras. Exempelvis Spotify, exempelvis matkassar. Sen finns det en fallande skala där vi kanske tittar på videostreaming. Där man har möjligheten att... SF Anytime till exempel, en annan kund. Där upplever man ju som kund, om man sitter framför tvn och har kopplat in datorn och ska välja en film och behöver mata in kortnumret. Ja, det är inte ett måste att använda sig av lagrat kortnummer i det här fallet. Det går att sitta och lägga in kortnumret framför tvn. Men de allra flesta väljer ju ändå att använda sig av lagrat kortnummer just för att det är en bra service. Så att det här är en fallande skala beroende på hur affärsmodellen egentligen, hur mycket den kräver det här, skulle jag vilja säga. Så även om man inte är Spotify, men inte är SF Anytime, men inte är Netflix, men man sitter och lyssnar på webbinar här, om man är en helt vanlig e-handlare med helt vanliga kunder, är det fortfarande aktuellt då? Eller? Nej, absolut, absolut. Fördelarna är ju så tydliga och det här är att de stora driver den här utvecklingen. Det är inte så konstigt. Det har vi sett med egentligen all funktionalitet som vi erbjuder. Det är alltid de stora som hoppar på den funktionalitet vi tar fram först. De tjänar mest på det här och det är också så att är man liten så måste man ju ofta välja mellan ganska många olika saker man ska göra. Man har bara 24 timmar på dygnet och ska man lägga dem på någonting så måste man välja ut någonting. Man kan inte göra allt. De stora kan göra, är inte allt kanske, men det mesta. Jag tror många e-handlare inte känner sig igen i det här med en to-do-lista som har 84 punkter dagligen, så att bra poäng där. Fördelarna då med den här förenklade checkouten, det är ju alltså att konverteringen ökar. Vi håller på nu med ett par projekt för att kunna mäta det här ordentligt för att vi ska kunna ge några siffror. Men det är ju ganska naturligt att när vi sänker trösklarna så ökar konverteringen. Jag har själv varit med om att det har gått lite snabbt kanske vid något tillfälle när jag har köpt någonting. Men checkouten går ju också snabbare som sagt. Lagrat kortnummer
förenkla för återkommande kunder. Och det finns också möjligheten till delbetalning för kunder. Till exempel en handpenning om man säljer något som är lite halvexklusivt som ska skeppas ifrån Asien. Då kanske du vill ta delbetalt vid beställningen för att sen ta fullt betalt när du kan leverera. Det blir då möjligt med lagrat kortnummer. Det sista exemplet på en tillämpning av lagrat kortnummer, det är hos Bingolotto. Men först innan jag visar det så vill jag visa hur det här är siffror från DIBC handelsindex. Och när vi frågar de som har handlat mobilt hur de har betalat så ser vi att ja, den största andelen svarar kort. Därefter kommer faktura och därefter skulle jag säga kommer plånböckerna, till exempel PayPal, som är både PayPal och faktura och kort. Det är ju det som i princip förekommer när vi pratar om mobila betalningar. Det har varit mycket fokus på nya betalningsmetoder. Vi pratar Y-Wallet, Payer, Secure och några andra. Och de har en alldeles utmärkt teknik men har inte någon särskild stor förankring hos konsumenterna. Vi håller ett mycket noggrant öga på de här för vi vill ju naturligtvis bygga in dem i betalväxeln så snart det blir ett momentum. Men fram till dess att vi ser att det blir riktigt bra fart på antalet transaktioner och annat så kommer vi avvakta. Och som webbutik så kan man också själv avvakta faktiskt. Ni ser ju här att konsumenterna löser betalningen på ja, egentligen sedvanligt sätt redan idag. Nu till Bingolotto då. Bingolotto har ju funnits på, ja, från början fanns de ju inte på webben, från början fanns de ju i tvn. Men de har funnits på webben under ganska lång tid. Och de insåg ju här för något år sedan att mobilen är ju en väldigt bra enhet just för dem. Om man tänker sig att man sitter på bussen och vill fördriva en tid och gillar Bingolotto. Det man då gör, man loggar in förstås. Och nu sitter jag på bussen här och ska spela. Och så, jag har ju fyllt på det här några gånger när jag har demat det här. Så därför står det 720 kronor. Men vi låtsas där att det står 0 kronor där nu. Så jag kan inte spela. Men vad jag gör då, och det här gillar jag väldigt, väldigt mycket. Då trycker jag sätt in. Och vad som händer då är att det kommer upp en ruta där jag direkt kan trycka okej. Om jag tycker att 100 kronor och just det här kortnumret är det rätta. Och då är det klart. Det här är ju ingen friktion. Jag behöver bara logga in och trycka 3 gånger så kan jag sätta igång och spela igen. Jag tycker det här är ett fantastiskt bra exempel på just vilken kundnytta och en affärsnytta som lagrat kortnummer har. Så en annan av fördelarna är ju förstås att man kan använda sig av spara kortnummer mellan kanalerna. Och det är också det som Bingolotto gjorde. De hade x antal kunder som spelade Bingolotto på sina datorer. De kunderna kunde utan att behöva göra någon ytterligare åtgärd sen logga in i mobilen och kunna direkt fylla på utan att göra någonting annat än den ni precis just såg. Så att det här fungerar mellan de olika kanalerna. Så, innan vi går vidare ska vi se om vi har någon fråga. Vi har en fråga här från Erik Patrik. Och Erik kan undra, hos vem ligger risken med lagrade korttransaktioner? Vad gäller fraud, stulet kort etc. Vem är det som bär risken här? Det är ju så här att i de flesta fall så kommer den första transaktionen ske med 3D Secure. Vilket då vet man ju att det är rätt kund. De efterföljande transaktionerna, ja, de kan man ju inte använda 3D Secure på kunden. I alla fall i prenumerationsfallet så är kunden inte närvarande. Man skulle väl kunna använda det i fallet när man förenklar checkouten. Men det går ju lite grann mot sitt syfte. Vi har inte sett att någon har drabbats av bedrägerier på grund av den här funktionen. Och att någon har gjort lurat till sig varor eller någonting annat.
Men det är viktigt att veta att man själv har risken på de efterföljande transaktionerna. Det här är någonting man får diskutera med sin inlösare. Det är ju så att i CDON-fallet till exempel, de använder inte 3D-Secure, de har förhandlat bort det med banken. Alla har inte möjligheten att göra det, alla vill inte göra det. Så att här finns det också en liten flytande skala. Mm. Men det man kan komma ihåg är ju i alla fall att alltså lagrat kortnummer har ju funnits faktiskt sedan 2002 eller 2003 hos oss. Och under den perioden, jag har aldrig hört talas om något kortbedrägeri den vägen. Men jag kommer också återkomma till några viktiga best practices lite längre fram här. Som kanske kan utgöra också några svar till honom. Ja, man kan bara flika in här att Fredrik är inne på samma sak lite grann. För han undrar vilket stöd som kommer att finnas för butiker, alltså att kommunicera tjänsten. Och där tror jag Fredrik främst tänker på säkerheten. Fredrik nämnde att banken introducerar 3D Secure mer eller mindre utan att meddela kortinnehavarna det på ett tydligt sätt. Hur kan man göra ännu bättre så att, om jag uppfattar frågan rätt, är att butiken kan kommunicera säkerheten till kunden? Ja, kunderna har inte, när det gäller just att ha den här rutan ikryssad, att spara kortnumret, de har ingen rädsla för det. Och det betyder ändå att man ska informera kunden. Ni såg både i de fallen som jag har visat här nu när det gäller prenumeration och förenklad checkout, så har båda de kunderna varit tydliga med att informera kunden vad det är som händer. Och det tycker jag det är ett hygienkrav. Men vi ser ingen debatt, vi ser inga frågor, vi ser ingen trend emot att kunderna tycker att det här känns konstigt. Jag tror att vi som är i branschen tycker det här är lite konstigare än vad konsumenterna tycker. Okay. Det är säkert också svar till Joakim som undrar hur länge man registreras, hur länge man sparar uppgifterna. Måste man förnya dem? Då är väl då svaret att ja, konsumenten behöver förnya när kortet går ut. Annars så ligger det väl kvar. Det finns väl inget hinder för att det kan ligga kvar så länge som kortet är giltigt, så att säga. Exakt. Och slutligen kan man säga också att Martin, du som undrade hur man gör med 3D Secure, då berättade Patrik att första gången man registrerar sitt kort och lagar kortet, där behöver man oftast på många sajter, hos många e-handlare, att använda sig av 3D Secure. Återkommande köp, ingen 3D Secure. Tack! Precis. Sådär, ja, här ser ni lite en sammanfattning av de fördelarna vi har pratat om här. Och vi kan då gå vidare passande nog till det här med säkerhet. Och då är det ju så, själva kortdatat, det kommer bara DIPS i kontakt med. Vi krypterar ju förstås all kortdata, både i kontakten med konsumenten och sen förstås i våra egna servrar. Vi hanterar det här enligt bankernas regelverk. PCI DSS, Payment Card Industry Data Security Standard. Där har ni lite värdelöst vetande. Och du som e-butik kommer ju aldrig i kontakt med kortnumret. Det betyder att säkerhetsfrågan när det gäller lagringen av kortdatat, det är ingenting som man som e-butik, webbutik behöver fundera på. Däremot finns det några andra saker man behöver fundera på. Man vill tänka på att man behöver tilläggsavtal för det här, både hos oss och hos inlösaren. Vi tar en månadsavgift för det här på några hundralappar. Inlösaren behöver ett särskilt avtal för att du ska kunna använda den här funktionen. Och tittar man då, om vi nu pratar lite teknik för er som är intresserade av det, så är det så här att vi har ju flera lösningar, men ta till exempel i FlexWin. Då är det så att första steget är alltid att man registrerar eller auktoriserar kortet hos oss via betalsidan. Konsumenten hamnar på betalsidan och registrerar sina kortuppgifter. Man kan alltså både göra ett köp i det här läget, men också bara registrera kortet. Det vill säga att det dras aldrig några pengar. Om man då har en prenumerationslösning som till exempel Middagsfrid, ja, då skickar man in en fil till DIBS per vecka eller per månad. Men om man har en förenklad checkout som CDON har,
Ja, då gör man ett API-anrop till oss när man vill dra pengarna. Så fungerar det tekniskt. Är ni inte intresserade av tekniken så kan ni glömma det här. Och det här är också för er som använder någon av plattformsleverantörerna, så behöver ni heller inte fundera på den här tekniken, utan då är det plattformsleverantörerna som ska titta på det här. Vi har ett antal av våra partners som har byggt in det här och vi har ett stort antal som är på gång. Så att det här kommer formligen explodera här under våren. Linnea hade en kommentar också, Fredrik, precis på ämnet här. Hon undrar, funkar det här på alla e-handelsplattformar som Textalk och Jetshop och Starweb? Det finns en hel del partner som har byggt en koppling, men hur tar man enklast reda på om ens egen plattformleverantör har byggt den kopplingen som behövs? Ja, det säkraste är ju förstås att prata direkt med sin leverantör och då kan man prata om lagrat kortnummer eller recurring eller så kan man faktiskt också höra av sig till oss på DIB så kan vi också ta reda på det i så fall. Så det är de två vägarna. Men som jag nämnde så är det väldigt många av våra partners som håller på att jobba med den här funktionaliteten och det är flera av dem som är klara sedan en tid tillbaka. Då kommer vi in på det jag nämnde, det jag kallar lite goda råd, best practice. Och först på listan där, det är använd säker inloggning. Och det betyder att se till att inloggningsfunktionen följer standard. Alltså se till att det inte går att bara skriva in ett par tre bokstäver. Se till att det finns återställningsfunktionalitet för inloggningen. Det här är ofta inget problem för lite modernare sajter, men har man en gammal sajt så var det ju faktiskt så att inloggning för, ja, låt oss säga 6, 7, 8 år sedan fyllde väldigt liten funktion. Ja, det fanns i alla fall inte så mycket att säkra upp. Det var lite kunduppgifter. Nu kommer ju kort, inte själva kortnumret kommer inte lagras där. Man kan inte gå in och se kortnumret, men kommer man över min inloggning till exempel hos CDON så betyder det att man kan gå in och beställa böcker. Om CDON skulle tillåta att man ändrar adressen också, ja då kan det ju finnas en risk där. Det här är ganska långsökta scenarier som vi inte har sett någonting av. Och det här är mest goda råd för att förhindra att det här uppstår. Men det här är alltså viktigt att tänka på. Kan jag komma över någon annans inloggningsuppgifter så kan jag alltså beställa varor på det här kortet. Om adressen är ändringsbar så kan jag också ändra den till min egen adress. Då kan jag alltså utnyttja det här. Så att här gäller det att skruva åt tumskruvarna lite grann och fundera på vilken risknivå man är beredd att ta. Som sagt, jag har inte hört om några bedrägerier som används i samband med lagra kortnummer. Det kan också vara bra att ha med sig. Avisera innan kortet slutar gälla, det vi nämnt tidigare. Det handlar om att se till att kunden fortsätter använda den här tjänsten. Också att avisera de här automatiska dragningarna. Det handlar ju rätt mycket om att kunden ska förstå vad det är som händer på sitt kontoutdrag och inte gå till banken och göra en chargeback. Vilket då kan påverka den betalningsgaranti som ni får från banken. Så det här är våra råd. Det är möjligt att banken skulle kunna ha något ytterligare krav, men det tror jag inte de kommer ha i normalfallet. Vi har många representanter med från bankerna idag, så vilket är otroligt kul. Nu är de på mute allihopa, så de får inte svara på den frågan. Men om du hör av dig till din bank, då är jag säker på att de tar tag i den frågan också. Sådär. Vill man ha mer information om det här så kan man ju till exempel läsa om tekniken om man nu hade det intresset på vår techsajt. Man kan också läsa lite grann om Middagsfrid, det caset också. Vi har också en blogg där vi skriver en del om det här. Där finns det också mycket information. Jag vill också passa på att informera om att numera finns vi också på Facebook. Så är ni intresserade av det vi levererar och det vi gör så tycker jag att ni går in på Facebook, söker efter Dibs Sverige och gillar oss där så kommer ni kunna följa
ganska nära faktiskt hur vi utvecklar vår verksamhet och vad som händer hos oss. Och bland annat få information och bilder från den här typen av webbinarier. På den frågan också, Patrik, bara en parentes där, men du och jag och våra kollegor har diskuterat lite grann, vad är det att våra lyssnare vill ha? Vad är det för ämnen vi ska ta upp? Vi har ju fokuserat väldigt mycket på betaldelen, det som vi då vill vara experta på. Men är det något annat som e-handlarna är ute, ni som sitter och lyssnar nu, vad är det ni vill att vi ska ta upp? Ska vi fokusera på betaldelen, lagra kortnummer eller andra ämnen? Det kan vara konvertering som vi har haft tidigare, det kan vara marknadsföring. Alltså vi kan ta in experter. Vad är det ni vill ha? Det är det som jag försöker få fram här. Hör gärna av er till oss med förslag och input. En tanke som vi hade var att man kanske pratar med e-handlare som är precis i startfasen. Man pratar med någon som har klarat av de första 3 åren. Man kanske pratar med någon som har hållit på med e-handel i 10 år. Vad vet jag? Kom gärna med förslag där. Innan vi går vidare och börjar svara på frågorna så tänkte jag ställa en fråga till er. Och då ska ni ha några svarsalternativ på er skärm just nu. Frågan lyder alltså, använder du funktionen att lagra kortnummer hos din betalväxel? Och så finns det några svarsalternativ där. Jag hoppas att många av er väljer att svara. Vi kommer nämligen redovisa svaret så att, på skärmen också. Så att ju fler som svarar, desto bättre blir det ju förstås. Vad gissar du på? Kan vi få en uppskattad siffra här innan? Ja, jag ser ju precis svaret som händer här på svaren. Så att, jag ska... då gissar jag. Ja. Jag gissar på 54% som använder lagrat kortnummer i dagsläget. Ja, okej. Okay. Då ska vi se. Då tar vi och stänger den här omröstningen om 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Och där rasslar in några sista också. Då stänger den och så ska ni få se svaren här. Så där tror jag de kom upp. Och då ser ni att det är, ja, Henrik. 16%, det var en bit ifrån. Det var lite optimistiskt. 16%. Tack och hej. 16% använder den här funktionen. Och vi har 15% som överhuvudtaget inte tänker göra det. Men vi har 70% som funderar på att börja. Och glädjande nog, för att förra gången jag höll det här seminariet så var det faktiskt, jag tror att det var 1% som svarade, vad är det på frågan? Använder du funktionen lagra kortnummer? Och den här gången var det 0%. Ja. Så det får vi se som ett gott bra betyg. Framsteg. Sådär, då ska vi ta och jobba igenom lite frågor också. Vi har ett gäng här. Jag vet inte, Henrik, har du några kvar där sedan tidigare? Jag ska se, jag har inte några kvar här. Vi har nu hunnit med ganska många. Det är några få frågor som jag vet att komma igen i de du har framför dig. Så att ta den översikten du har där. Okej, då är frågan, finns systemet på engelska? Och då kan man väl säga att generellt sett så kan man ju säga att systemet finns på engelska. Våra betalsidor är ju anpassade för det. Däremot när det gäller, en del av den här kommunikationen sker ju på era egna sidor. Och där är det ju ett eget stöd som är viktigt. Så att våra delar i det här, ja, det finns på engelska. Vi går vidare med, ska se. Här är en fråga, får vi tillgång till presentationen efter webbinariet? Ja, det var en väldigt bra fråga, det skulle vi faktiskt ha nämnt tidigare. Vi kommer skicka ut både till er som är närvarande och till de som inte han och var med hela tiden, så kommer vi skicka ut presentationen och ett par andra länkar, så absolut presentationen kommer. Och även Johan som skrev så här, jag är väldigt intresserad av att lyssna men jag är inte säker på att tiden passar, är det någon inspelad version i efterhand? Det kommer vi också lägga upp på bloggen, så då kommer man kunna både titta på bilderna och höra våra härliga röster, Henrik. Tjingeling, det är ingen som behöver missa det alltså. Precis. Nästa fråga, måste man inte skicka varorna innan eller i samband med att man debiterar kortet? Ja, det där är en överenskommelse mellan dig och konsumenten.
Det finns ju situationer där man vill och måste ta betalt i förskott. Så att det där beror på. Hej, hur kan man i CMS-systemet länka upp kundprofil med sparat kort hos er? Ja, egentligen är det så enkelt att ni får tillbaka ett referensnummer som ni lägger in på kundens profil i ert CMS-system. Det betyder att varje gång ni ska debitera kunden så plockar ni upp referensnumret, skickar in det tillsammans med belopp och lite annat in till oss, så kommer kortet att bli debiterat om det finns pengar. Då ska vi se, vi går vidare bland frågorna. Är lagrat kortnummer även effektivt för sällanköpsvaror? Ja, jag skulle vilja säga så här att det enda som egentligen är viktigt här, det är att man har återkommande kunder. Sen om man, man kan ju, alltså ta CDON till exempel. Där kan det finnas produkter som man bara köper, ja, ytterst sällan. Men sen kanske jag går tillbaka dit och köper andra saker. Så det hänger väldigt mycket på hur ens affärsmodell ser ut, vad man säljer för typ av varor och framförallt har man kunder som kommer tillbaka. Annars är inte den här funktionen så särskilt viktig. Ju lojalare kunder man har, desto viktigare är den här funktionen. Bara flika in också Patrik, jag hade nöjet att träffa en e-handlare här tidigare i veckan som för vem kundlojalitet var det avgörande. Vi hade en lång diskussion om hur att man kan framstå som unik när 10 andra säljer exakt samma sak. Och där för honom var ett sätt att hålla kvar kunden, det var att lagra kortnummer. Det finns andra metoder också, men det för honom var ett bra sätt att knyta an till kunderna. Då ska vi se nästa fråga. Om en kund lagrar sitt kortnummer, är det då knutet till CDON eller kan jag få upp samma kort som en service även på Matfrid första gången? Ursäkta. Ja, jag förstår frågan. Det är ju så att har jag registrerat på CDON så kan jag inte använda den någon annanstans. Men man kan också komma överens, eller om man har en liten koncern eller sådär, så kan man komma överens att man delar sitt kortnummer med andra. Det är en liten avancerad del av den här funktionen, så att vi går inte in så djupt i det. Men det är alltså möjligt att dela kortnummer mellan flera företag, eller snarare dela referensnummer ska jag säga, för kortnumret ligger hos Dips. Tack för ett intressant seminarium, någon som skriver här. Om kortet går ut, får vi ett meddelande från Dibs eller måste vi hålla koll på det? Ja, ni får tillbaka utgångsdatumet när kortet registreras och sen är det upp till er att avgöra hur just ni vill agera mot era kunder. Vill ni gå ut med mycket information? Vill ni gå ut med lite information? Men ni får det data ni behöver för att kunna göra det. Angående säkerheten, visst är man som butik ansvarig för transaktioner som sker utan 3D-Secure. Hur rekommenderar ni att man som e-handlare säkrar upp eller minimerar sin risk för chargeback? Ja, just den här funktionaliteten är ju, har vi inte hört några större risker kring. Generellt sett så är det ju så, har man risk i sina korttransaktioner så har vi tjänster som hjälper till att minska de riskerna. En tjänst heter Dibs Defender och en annan heter Dibs Site Protector. Det är nog föremål för egna webbinar, men kontakta oss gärna om ni vill veta mer om det här. Sker en kontroll av giltighetstiden när man trycker på slutför köp så man slipper få nej där? Ja, det beror på lite grann vilket betalfönster man använder. På våra moderna betalfönster så är det så, absolut. Här är en fråga eller kanske ett påstående. Handlar det här egentligen inte om att gå runt 3D-Secure? Nej, det gör det inte. Den här funktionen har alltså funnits under lång tid. Den fanns faktiskt innan 3D-Secure. Och det är klart att 3D-Secure kan ju utgöra ett litet gupp på vägen för en del kunder kanske. Men man ska inte heller glömma att 3D-Secure är ju en fantastisk säkerhetsfunktion som har tagit bort kortbedrägerierna i stort i Sverige. Det är i alla fall vad polisen säger till mig när jag pratar med dem.
Finns det något produktblad med info om det som vi går igenom idag? Ja, det är nästan så att det finns där faktiskt. Vi har precis producerat ett produktblad som än så länge bara finns på engelska. Men vill ni ha det så kan ni absolut få det. Det kan finnas något lite stavfel, så färskt är det. Men det kan vi absolut, vi kanske ska se om vi inte kan lägga ut en liten länk till det. Lägga upp det någonstans på internet och sen skicka ut en länk till er i samband med att vi skickar ut presentation och lite annat. Ytterligare en fråga om ni finns möjlighet att få presentation efteråt, och det fanns det ju. Finns konsumentsiffrorna, mobilkonsumentsiffrorna uppdelade på bransch? Ja, det finns det väl egentligen. Vi har inte publicerat dem. Men samtidigt så är det ju ändå så att då har man börjat skära i basen. Det är ju 1000 personer i basen, och då har man skurit så långt ner så att de kanske inte är riktigt tillförlitliga. Jag ska diskutera det med några stycken, så ska vi se om det är någonting vi kan publicera. Finns det någon, ja, vi kör på med frågorna här. Vi har gått över tiden lite grann, så att de som avviker får väl göra det, och vi tackar för att ni har varit med. Men vi har ett gäng frågor kvar, så vi kör på med dem, och har ni fler frågor så är det bara att skjuta in det. Finns det någon extra säkerhet inbyggd, till exempel att man måste bekräfta någon extra uppgift på kortet, eller räcker det med att man kan logga in på en kunds konto genom att få tag på dennes lösenord till en webbutik? Ja, alltså det finns ju förstås möjligheten att lägga på något extra lager här. Vi ser inte att det sker. Vi ser snarare att man förenklar det här. Ta till exempel i mobilen, så är det väldigt vanligt att man istället för... där lägger man in användarnamn och lösenord om vi tar en app till exempel, lägger man in det i appen. Och så skyddar man tillkomsten i appen med ett PIN, fyra siffror till exempel, för att det ska vara rimligt möjligt att logga in. Så att det är snarare åt det hållet som utvecklingen går. Det finns en person som inte får anonymitet i våra webbinar, och det är vår vd Erik Wallin som sitter och lyssnar här. Han tycker att det är bra om jag förklarar att 3D-Secure innebär ett liability shift av risken. Och det har han ju helt rätt i. Bra fråga, Erik. 3D-Secure innebär ju att man slipper ta risken. Banken tar över risken. Och det är ju en enorm uppsida faktiskt. Och här har vi också en diskussion med bankerna kring just det faktum att skulle man inte kunna ta risken också på de här transaktionerna, i och med att första 3D-Secure-transaktionen faktiskt har gått bra. Vi får väl se, jag får väl några mejl härifrån några av de bankmänniskorna som sitter och lyssnar nu, hoppas jag. Tack Erik. Sen har vi någon ytterligare fråga här. Kostar det extra att ansluta sig till lagrat kortnummer? Normalt sett, ja, kostar det lite extra. Det kostar ett par hundralappar i månadsavgift. Hur går man tillväga för att beställa tjänsten? Ja, det är bara att kontakta våra säljare, så fixar de det här. Utöver det så behöver du också kontakta banken. Har du inte kontaktuppgifter dit, så kontakta oss, så hjälper vi med det. Hur var det? Det var 70% som tycker det här låter intressant, och 16%, eller hur var det? 16%. 69% funderar på att börja, det stämmer det. Så ni 69%, ni får hemskt gärna hålla till. Då ska vi tala om för er precis hur enkelt att det är. Jag vet inte om vi nämnde det, men Henrik är ju säljchef här. Nej, vi sa det. Kan alla abonnemang ansluta till tjänsten, och finns tjänsten tillgänglig för alla nu? Ja, här finns det ju ett sammelsurium av till exempel, vi måste ta hänsyn till webbutiken, man måste ta hänsyn till ett gäng faktorer. Generellt sett så har man tillgång till tjänsten. Har man en plattform som man inte stöd för, så är jag rätt säker på att de är mycket intresserade att höra de synpunkterna ifrån dig, att du gärna vill ha den tjänsten. Vi får en dialog med väldigt många, och ibland är det ju så att man säger att vi ska bygga in det här, men man kanske har 3 releaser på ett år, så det kanske dröjer. Men det är klart att har man avsett till sin plattformsleverantör, så kan det ju säkert vara så att det går att skynda på ibland.
Patrik, vi fick in en bra fråga här också från, från en av våra lyssnare som undrar om man har lagrat kortnummer, löser det problemet med betalning vid leveransarrestorder? Alltså hur ska man tänka i förhållande till leveransarrestorder och betalningen här? Kan du ta den igen, den frågan? Jag uppfattar inte det riktigt. Lars här undrar om när vi har lagrat kortnummer, är det en lösning på problemet med betalning vid leveransarrestorder? Alltså om kunden köper X, Y, Z och han får bara X, Y. Ja, nu förstår jag. Förlåt mig. Ja, absolut, absolut. Alltså, då vill man göra på det viset att man, låt oss säga att jag beställer tre tröjor och det bara går att leverera två. Då är det fullt möjligt att dra för de första två tröjorna i samband med den leveransen. Och när man levererar den sista tröjan efter, låt oss säga, tre veckor, så kan man dra resten då. Har inte kunden ett ansvar också ifall ett barn får tag i en mobil? Ja, det är en fråga faktiskt som jag inte riktigt kan svara på. Det var nästan en lite moralisk fråga på något vis. Det är ju så att vi ser inte direkt att det finns några bedrägerier. I det här fallet så... ja, det är faktiskt en fråga jag inte kan riktigt svara på. Nästa fråga. Hanteringen ökar risken för hackerangrepp på e-handlaren. Det ställer högre krav på säkerheten i e-handlarens system. Hur ser ni på det? Ja, framförallt är det ju det som vi skrev i best practice här som man behöver fundera lite grann på. Hur gör man med inloggning och hur gör man med leveransadress i det fallet man levererar fysiska produkter? Har man koll på det ordentligt så ska ju inte det här vara något problem. Använder man tredjepartssystem för det här, ja, då etablerar det väl sådana som har gjort det här i många år, så tror jag heller inte att det ska vara något problem. Finns presentationen tillgänglig någonstans eller kommer du skicka den? Ja, men absolut gör vi det. Vad är en förenklad checkout? Ja, det är ju det faktum att checkouten blir förenklad genom att du inte gång två när du handlar hos Sidon så behöver du inte ange dina kortuppgifter. Utan när du kommer till checkouten kan du efter att ha loggat in direkt trycka på köp och köpet genomförs. Det är vad vi menar med en förenklad checkout. Går det här att använda i flera länder utanför Sverige, till exempel Tyskland med flera? Absolut inga problem. Det här kan du använda worldwide. Vad händer om under... Vad händer om under tiden... Ja, det var nog lite konstigt ord för det. Vi vänder på det här. Vad händer om kortet är utan medel? Ja, jag förstår. Alltså om köpet blir nekat. I det fallet att vi har prenumeration så är det ju ganska enkelt. Då är det bara att försöka igen. I det fallet att man använder den förenklade checkouten, ja, då blir det förstås, då blir det nekat och då får man hänvisa kunden till ett annat betalningsmedel eller erbjuda kunden att lägga in ett nytt kortnummer eller något liknande. Ni har ju väldigt många transaktioner idag och bör även kunna se lite mönster av statistiken. Kan ni se hur vi köpare beter oss vad gäller summor som vi handlar för, framförallt exempelvis Spotify för 99 kronor i månaden? Var går snittet? Smärtgränsen för recurring? Ja, tittar vi erfarenhetsmässigt då på de kunderna som kör det här så är det ju ganska stort spann. Allt ifrån ganska låga månadsavgifter till högre, men vi kommer ju inte upp i tiotusentals kronor där. Jag tror inte att det här riktigt är beloppsrelaterat. Konsumenten verkar inte se en risk i det här. Vilket man nog får säga att det ser de ju helt rätt i. De har ju ingen risk i det här, utan det är ju bank och andra som står den risken. Så att jag tror inte att vi kan se att det finns någon smärtgräns för recurring direkt. Inte ännu i alla fall. Säker inloggning menar att man exempelvis ska använda SSL. Ja, det är ju ett sätt. Men här finns det ju mycket information och många som jobbar med säkerhet kring, alltså inloggningssäkerhet. Så att det är nog inte framförallt DIBS man ska prata med det. Det var en liten parentes där också, Patrik.
Kristiansson och undra bara produkter eller även tjänster? Det är också en bra fråga såklart, men recurring payments eller lagrat kortnummer, det går ju med i princip vad som helst. Det spelar ingen roll om det är tjänster eller produkter. Helt riktigt. Här har vi också någon som är insatt i DIBS teknik. Frågar vad det är för skillnad mellan DIBS olika plattformar avseende denna teknik. Ja, det finns förstås skillnader i hur anropen görs. Och det finns också ett par andra skillnader. I grund och botten fungerar det på det sättet jag har beskrivit i den här presentationen. Sen finns det tekniska skillnader som handlar om att till exempel på en av plattformarna måste man skicka med en tydlig flagga på den första transaktionen att här kommer det ske recurring transaktioner senare. Men där kan vi hänvisa till vår tekniska dokumentation eller höra av sig till någon av våra tekniska kontaktpersoner. Ska vi se, jag har några frågor kvar här. Vi går vidare. Nu har vi kört snart en timme. Vad roligt att ni har så mycket frågor. Det är jätteroligt. Jag finner det intressant om det är skillnader mellan om man lägger sitt kortnummer hos någon som är känd som Amazon eller mindre kända som Middagsfrid. Ja, här handlar det ju framförallt om relationen till sina kunder. Och som jag nämnt tidigare, har man lojala kunder och har man återkommande kunder, ja, då är det här en funktion som är guld värd faktiskt. Så att konsumenten verkar inte riktigt fundera så mycket i de här banorna kring säkerhet, utan ser det här mer som en bekvämlighet. Hur är det med stöd för norska, danska, finska? Ja, absolut. Vi pratade om engelska tidigare och det är samma svar på de här språken. Recurring funkar alltså mot utländska kortnummer också, till exempel finska. Ja, absolut. Kan en utländsk kund med utländsk Visa Mastercard registrera sig i en svensk butik? Ja, absolut. Det finns ju förstås möjligheter att hindra att utländska kunder registrerar sig i en svensk butik. Men om man inte gör det så är det förstås helt öppet. Kostar det mer av prenumerationstjänster än engångsköp? Jag antar att det är transaktionskostnaden och svaret på den frågan är nej. Nu när lagrat kortnummer även flyttar ut mobilen, ser ni att utvecklingen går mot att även betala med lagrat kortnummer i POS-miljö? Nej, det kan väl inte riktigt se. Alltså fysiska terminaler. Alltså det finns ju en hel del lösningar som går åt det här hållet. Tittar vi på de som jag nämnde tidigare, till exempel Payair och Secure, så har ju de mycket idéer kring det här. De är jätteduktiga och ligger väldigt långt fram. Och jag vet också att en del banker, till exempel Swedbank, ligger också långt fram med ett antal idéer. Men här har vi problemet med oss konsumenter. Vissa saker är lite svårare för oss att ta till oss. Ni kan gå in och titta på ICA eller någon annan butik som använder självscanning och titta på att det är rätt många som av olika skäl och kanske riktiga skäl väljer att inte använda självscanning utan stå i den gamla heliga kassan. Kan man som konsument gå till DIBS för att radera sina lagrade kortnummer? Nej, det kan man inte. Vi har inget konsumentförhållande utan våra kunder är webbutikerna, utan här pratar man med sin e-butik, och här bör man ju då se till att man har möjligheten redan efter att kunden har loggat in att kunna radera sitt lagrat kortnummer om man skulle vilja det. Vi ska se här, jag ska bara kolla, nu ska jag gå ner och se. Ja, vi har väl 10 frågor kvar kanske för er som hänger i fortfarande. Nu är det ganska många som väljer att vara kvar. Vad händer om kort spärras? Får vi som butik medlem att kort spärras och vi kan medla kunden att lägga in ett nytt kortnummer? Nej, det finns ju inte spärregister för onlinekort på samma sätt. Så det innebär helt enkelt att när man gör försöket så får man ett nej. Och först då egentligen kan man medla kunden att någonting har hänt.
Går det att sätta ett tak som gör att kunden trots lagrat kortnummer krävs att skriva in sin 3D Secure-kod? Nej, det gör det inte heller. Och grund och botten så är väl anledningen att vi inte har fått något tydligt krav från marknaden på säkerhetsfunktionalitet kring just som är kopplat till just de här lagrat kortnummerfunktionen. Helt enkelt för att det är i alla fall än så länge inte uppstått några bedrägerier. Lagras alltid CVV-numret eller kan man ha det som extra säkerhet när kunden väl köper? Ja, nu om vi nu pratar om prenumerationstjänster så ska ju kunden inte vara med i köpet. Pratar vi om förenklat checkout, ja, då skulle det här kunna vara möjligt. Absolut. Då ska vi se. Några frågor som har varit tidigare här. Inlösenavtal räcker alltså med en bank även för utländska kunder. Jag behöver inte skaffa avtal med samtliga så måste vi direktbetalning. Nej, du använder den inlösaren du har idag. Kontakta dem och i de flesta fall räcker det bara med tilläggsavtal så är det hela klart. Hur ser ni på de nya restbaserade betalsätt som kringgår som amerikanska Stripe och Tysklands Paymill där man också inom citationstecken kringgår precis certifieringen? Ja, det här är någonting vi jobbar med så att håll koll på Facebook. Dips_Sverige tror jag det är på Facebook eller på våran blogg så kommer du nog se några nyheter här framöver. Så där, det var faktiskt den sista frågan. 1 timme och 3 minuter. Stort tack för att ni var med. Ni kommer få ett mejl inom någon dag med några länkar. Tack så mycket allihopa. Ja, jag vill också passa på att tacka och tack för att ni hann med en hel timme. Jag vill gärna avsluta med att säga att det här blir otroligt glad. Det här är ett enkelt sätt för oss att nå ut till dig som sitter och lyssnar. Och återigen, har du förslag på något ämne som du vill att vi tar upp så är du jättevälkommen att höra av dem. Det är faktiskt så, det är 1600 som har varit med på våra sista 9 webbinarier. Så det här är ett fantastiskt sätt för oss att faktiskt få träffa dig. Även om det är vinterväder och du kanske sitter i vardagsrummet, köket eller på kontoret där. Tack snälla för att du var med och så hörs vi snart igen. Ha det gott! Hej då! Hej då!